Jag heter Lucia Diden och jag ska berätta om min mormor Anna Hallström. Med fruktansvärt dåligt samvete så åker Anna hem igen. Och John är ju inte avslutad på något vis, och John är förtvivlad när han får veta detta. Men som sagt, hon gifter sig med Hadar Hallström och hon flyttar upp till Sörmland på en gård som heter Springsta. Och lite jobbigt är det nog för henne när hon kommer dit, för att huset är fullt möblerat. Så där är egentligen ingenting riktigt att göra. Utan det är ju liksom att leka herrgårdsfru, och inga barn har ju inte kommit. Så att hon har hundar, och det roligaste tyckte hon var när äggagumman kom på besök i köket. Och smet hon ut där och satte sig och pratade och drack kaffe med husan och kokerskan och den här äggagumman. För hon var särskilt trevlig. En av mormors många roliga historier. Det här med att vara historieberättare, det var hon på grund av att hon umgicks med sin barndomsvän Fritjof Nilsson Piraten. De hade samma guvernant och de lekte med varann. Och hon har berättat under årens lopp många spännande äventyr som de här två hade ihop i Lilla Volsjö. Så de var bra på att berätta historier i Volsjö. Så småningom kommer barnen och då får hon fullt upp att göra på gården. Sen händer detta som hände många familjer faktiskt i Sverige. De satsade på Kryger. Och morfar satsade allt han ägde och hade på Krygeraktier. Med den påföljd att de så småningom fick gå från gård och grund. Nu är då Hadar Hallström, min morfar, av en stor släkt och en ganska förmögen familj. Hans pappa var kung i Eskilstuna och hade knivfabrik där bland annat. Så det fanns ju lite räddning naturligtvis. Sen kommer Hadar på att han skulle nog försöka söka lyckan i Amerika, för det var på modet. Han sökte sig till gruvorna i Kanada faktiskt för att jobba där, och lämnar då Anna med två barn, och de har just mist den yngste sonen som bara blev 2 år i spanska sjukan. Och vad gör Anna då? Jo, hon packar ihop sina möbler och hela hemmet. Och så åker hon ner till Ystad. Hennes bror Joel, han var stationsinspektör i Ystad. Och han var ungkar. Han behövde en hushållerska. Så hon flyttar in till sin bror med barna. Och samtidigt så har hon en svåger som har en skjortfabrik. Så hon säljer skjortor. Och på så sätt drar hon fram sina barn och lyckas också skaffa sig en våning. Så efter 5 år, när hennes man kommer hem ifrån Kanada, fattigare än han åkte, sa hon, så har hon en våning, 2 jungfrur och ett fullt möblerat vackert hem mitt i smeten i Ystad. Så börjar hon starta upp skolhushåll. Och min mor gifter sig då med en agronom, Nils Sylvan, och flyttar upp till Västergötland. Och så föds vi barn, och jag är i mitten och jag har 2 äldre bröder. Och jag får träffa min morfar. Jag är 5 år när han går bort och lämnar mormor då vid 56 års ålder, blir hon änka. Och då tar det här skolhushållet verkligen fart, för hon vill inte flytta från sin 7-rumsvåning. Och hon vill hålla det här livet igång med sina hembiträden och det här. Ja, hon trivdes med att bo på Stora Östergatan 34. Och när vi sen flyttar ner ifrån Västergötland och min far förvärvar Svanholm och jag blir 10 år, då får jag flytta in till mormor, till Ystad.
Och det var min lycka. Mina bröder hamnade på internat, men jag fick bo hos mormor i Ystad. Och de 9 åren som jag var hos mormor präglade mig alldeles kolossalt. Och hon hade en förmåga att ge mig en väldigt trygg och harmonisk uppväxt. Jag åkte självklart hem på helgerna och till mina föräldrar på Sörnholm och fick veckopengen och blev förhörd om mina betyg. Och sen, men det var mormor som fick ta hand om allt andra. Och det var hon som såg till att jag fick dansa ballett och spela tennis. Och själv älskar hon spela bridge, men det passar inte mig riktigt. Men det gjorde hon med förtjusning. Med de här ungdomarna som åt även på kvällarna. Då var vi inte så många, men mitt på dagen kunde vi det, när det var som mest var det 27 ungdomar som åt, skolungdomar som åt lunch, och sen på kvällen var det högst 10. Måltiderna var med spetsduk och silverkandelabrar, och flickorna som hjälpte till i köket klädde sig svart och vitt. Så det var hög svansföring, och där man skulle lära sig vett och etikett. Mormor var noga med det. Och det var, hon sa alltid, vet man hur man ska bete sig så kan man ta sig fram var som helst i världen. Och det har nog många som har minst, de som var åt hos Anna, tant Anna kallar de henne för. De berättar om att det var grunden till hur man beter sig i sällskapslivet. Och vid måltider och andra saker. Det var hon noga med. Hon, dessutom var hon noga med. Hon hyrde alltid grammofon så alla fick lära sig att dansa. Vi hade jätteroligt de åren. Svunnen lycka. Så småningom så är jag färdig med skolan i Ystad och fortsätter min utbildning, och så började dra ihop sig till att hitta en livskamrat, och jag hade rätt så mycket att välja på. Så småningom så blev det Gotthard Iden, och vi gifte oss, och mormor är med hela tiden och kommer upp och bor hos oss. Och hon, Gotthard, min man, älskade mormor, för mormor sa alltid när jag skällde över honom, ah, men han är ändå bra. Mormor kunde aldrig någonsin glömma John. Och när jag var 16 år, då öppnade hon den här salongssoffan från Karl Johans soffan, där det fanns såna här klaffar på armstöden med lönnlådor. Där låg hennes kärleksbrev. Och de ligger nu i silverasken här hos mig. Mormor avled 85 års ålder, och det var hjärtat som slutade. Och det var en sån fint avsked som mormor och jag fick, för att vi fick bud om att hon hade hamnat på sjukhuset i Ystad. Och vi åkte ner i ilfart, Gotthard och jag. Och det visade sig sen att när vi kom dit så hade mormor bestämda sagt ifrån om att ingen fick komma in till henne utom Lucia. Och anledningen var att hon var kokett ända in i sista slutet. Hon hade nämligen löständer. Och det var ingen som visste det, för att hennes svärdotter var tandläkare och hon hade gjort ett garnityr som var väldigt välgjort med både guldplomber och annat. Så inte ens hennes syster visste om att hon hade löst henne. Men jag hade ju fått se den. Och jag kan se henne när hon tog fram den här klisterpuderdis och pudrade på tänderna och stoppade in dem. Men på sjukhuset hade de tagit dem ifrån henne. Och hon ville absolut inte visa sig utan sina tänder. Mormor hade en stor passion, och det var äpplen. Mormor och jag har tagit med mig äpplen. Oh, sa hon, det blir svårt nu när jag inte har mina tänder. Nej, men så jag går och hämtar en sked. Så skrapar jag. Ja, det blir bra, sa hon. Och så satt jag och skrapade äpplet till henne, och hon smakade på. Oh, vad gott det var.
Och så sa jag, hur är det nu? Jag tror nog inte att det går mycket mer, men jag ger inte upp självklart. Hur mår man? Hjärtat jobbar inte ordentligt. Det är det som bråkar. Och så sa jag, är mormor rädd? Nej, det är jag inte. Och sen när jag skulle gå så sa hon, kom nu ihåg att jag tänker på dig. Så tänker du på mig. Och det var det sista vi sa och så körde vi hem. Och när jag har varit hemma i 2 timmar så ringer telefonen. Och då har hon lämnat detta jorderiket. 85 år gammal. Och det var den 20 november 1977. Så kom begravningen. Den hade hon i detalj organiserat. Det var ingenting som skulle lämnas åt slumpen. Hon hade redan styrt om på Svaneholms slott, på krogen där, att där skulle familjen äta middag. Och menyn var också klar. Hon skulle ligga i sin långa, hon sa, Lucias bröllopsklänning. Den syddes upp till Lucias bröllop, den skulle hon ha. Och det skulle vara kistbegravning. Och ingen som inte var släkt fick bära henne, utan det var bara den närmaste familjen. Och Lucia ska sjunga Gläns över sjö och strand. Det sa hon alltid. Så fort det var juletid. Sjung Gläns över sjö och strand. Det ska du sjunga på min begravning. Så sa jag, om nu mormor dör mitt i sommar, det bryr man inte om, du ska ändå sjunga Gläns över sjö och strand. Och där fick jag ta ett krafttag för att inte falla ihop. Och jag sjöng Gläns över sjö och strand. Och mina bröder och mina kusiner bar ut henne kista och så begravdes hon på Wolfsjö kyrkogård. In till sin mamma och sin man och sin pappa. Gläns över sjö och strand, stjärna ur fjärran, du